Precis. Vi ska prata om att bara en av 10 dömda icke-svenska medborgare utvisas efter avtjänat fängelsestraff. Mm, det här visar TV4-nyheterna Per Hermaruds granskning. Men lösningen på problemet, Per, är ju allt annat än enkel. Varför går det inte att utvisa de här brottslingarna? Därför att även dömda utländska medborgare som har begått fruktansvärda brott har grundläggande mänskliga rättigheter, är det enkla svaret. Och många av de här personerna kommer ifrån länder dit man inte kan utvisa personer. Om du riskerar att bli utsatt för tortyr eller om du är flykting så har du ett större skyddsskäl. Om du har en stor anknytning till Sverige, till exempel om du har barn här, så är det svårare att bli utvisad. Mm. Så att det är inte så enkelt att man bara kan kasta ut folk och låsa dörren. Igår på nyheterna kunde man ju se ett inslag som du hade gjort. Det handlar om en kille från Kuwait som illustrerar den här problematiken. Kan inte du berätta om hans fall? För då förstår man lättare nästan. Jo, det är en herre som är född och uppvuxen i Kuwait. Han är inte kuwaitisk medborgare. Han har blivit dömd till utvisning flera gånger här i Sverige. Han döms till utvisning, begår brott, döms till fängelse, släpps på fri fot, begår nya brott, döms till fängelse, döms till utvisning, släpps på fri fot. Och så har det fortsatt så här. Och nu är han alltså åtalad för mord i hovrätten, han är dömd i tingsrätten. Samhället förmår inte hantera den här typen av personer därför att Kuwait, där han kommer ifrån, vägrar ta emot honom. Så vad ska vi göra? Mm. Ja, vad ska vi göra? Hur många rör det sig om, Per? Det är lite oklart. I Brås studie har man hittat omkring 400 personer som är dömda till utvisning 2 eller flera gånger. Mm. Vissa har ju talat om att sätta de här brottslingarna i förvar i väntan på att man ska ha en plan helt enkelt för vad som ska hända med dem. Varför inte det en enkel och bra lösning? Ja, det kan man tycka låter fiffigt. Och framförallt så sätter man ju asylsökande som inte har gjort någonting i förvar i avvaktan på utvisning. Varför kan man inte sätta de här dömda brottslingarna där? Ja, därför att människorättsorganisationerna skulle med all sannolikhet skrika i högan sky, därför att de här personerna har ju suttit i fängelse och efter det så ska man då bli utvisad. Då har man ju sonat sitt brott. Att då hamna i ett förvar i avvaktan på någon osäker framtid, i det här fallet då tills Kuwait bestämmer sig för att de vill ta emot honom, det skulle strida mot den här personens grundläggande mänskliga rättigheter. Så det är det som är konflikten egentligen, att det är att vi kan ge ett utvisningsbeslut men det strider då mot mänskliga rättigheter. Är det så där problemet ligger? Ja, grundproblematiken är ju där, men alltså det blir mer komplicerat än många gärningsmän har barn. Ja, då kommer barnkonventionen in. Ska man utvisa en person på väldigt lång tid när det vederbörande då har barn hemma som inte gjort någonting som får vara utan sin pappa. Det är inte så himla enkelt. Mm. Men det här är ju personer som har avtjänat sitt straff, som du berättade, Per. Vet man hur hög återfallsrisken egentligen är? Nej, det vet man inte. Det förs väldigt lite statistik kring det här. Brå för inte uppgifter kring medborgarskap, utan det här är en specialstudie. Men det ökar, eller hur? De här människorna som hamnar i den här typen av limbo, eller vad vi ska kalla det för. Varför då? Vet man varför? Ja, det som har ökat sedan i början på 2000-talet är att andelen av de som inte är skrivna i Sverige har då fått det lättare att slippa bli utvisade, kan man säga. Mm. Enkelt uttryckt. Det har planat ut på senare år. Och det beror på att det har skett en lång rad regeländringar. Det beror bland annat på det. EU-medborgare har blivit svårare att utvisa. Personer som är flyktingar har fått ett stärkt skydd. Man har infört just det här med barnperspektiv. Så att det är en lång rad och väldigt komplicerat. Men det har skett en lång rad förändringar. Det är val nästa söndag. Finns det någon plan för det här? Tas den här frågan upp? Det är en väldigt het fråga, naturligtvis. Brott, straff och migration. Flera partier har ju kommit med många förslag på hur man ska skärpa det här. Och hur det går beror ju naturligtvis på hur det går i valet. Mm. Men
det blir till syvende och sist också en konflikt mellan just de här, jag menar, de här barnen och mänskliga rättigheter och vad man ska göra av det. Det är inte så himla enkelt. Men finns det någon lösning som du ser i framtiden? Ja, lösningen får ju politikerna svara på hur det ska bli, men Sverige ändå, vi har bestämt att Sverige ska vara en rättsstat, och då kan man inte hur som helst skicka folk där de kokar sig olja. Nej. Stort tack Per Herman Ruud. Mycket intressant granskning. Mm.